Träet längst ut till höger. Du med hagel, träet framför dig är den. Nej. Står igenom det här stora skyddet. Jimmy, jag ser en i skyddet där borta, men han är under. Fan, mina granater kan jag stå. Det är någon som ser mig. Kom ut, kom ut! Kom ut! Kom ut! Tycker jag är ohyfsat att kasta mina granater på mig. Nej! Jag hörde det var något när jag tittade upp. Jag såg ingenting bara... Nej, min väg. Men du, det var helt sjukt för att jag tittade ut så här en gång. Så, då skjuter du en boll emellan huvudet och värnet. Men var det längst ut till vänster innan? Bakom den röde, precis framför den här lilla fyrkanten. Ja, då sköt du för mig också. Ja, precis. Ja.